Resultat från de första fyra månaderna beror framförallt på att det är lägre priser helt enkelt, både när det gäller marknadsmassa och sågade trävaror. Sen har vi också en annan valutasituation, och föregående år så hade vi också en extraordinär intäkt. Och väger man samman priser, valuta och den extraordinära intäkten, så är det ungefär den avvikelse fullt ut mot föregående år som det redovisar. För vår del som är så beroende av konjunkturen så kan man gå från ett fantastiskt år som 2015 där man ser att lönsamheten sjunker ner. Och det har vi levt med ända sedan Södra skapades, och framförallt när vi började jobba med marknadsmassa, så vi är ju vana vid det. Men det viktiga är ju att vi klarar av vår avkastning på 10% över en konjunkturcykel, och det brukar vi klara, och genom att vi investerar nu så borde ju det målet också vara lättare att överträffa i framtiden. Vi har ju en utmaning, och det är ju ingen nyhet, att vi måste se till att få upp den underliggande intjäningen i wood. Och det gör vi ju genom att jobba med effektiviseringar, men vi måste också jobba med strukturfrågor och strategifrågor. Vi har en handlingsplan för det, och vi gör den bedömningen att vi måste accelerera den. Att det svänger konjunkturmässigt, det gör det när det gäller sågade trävaror. Det gäller för alla, men den relativa positionen måste förstärkas och förbättras. Priset på avsalumassa har ju gått ner. Och samtidigt görs det ju väldigt, väldigt mycket inom Södra Cell för att stärka konkurrenskraften. Och det är ju miljarder vi investerar nu för att se till att vi klarar av den internationella konkurrensen. Vi har en stor investering i Mörrum, och framförallt så har vi den riktigt stora investeringen i Värö som innebär mer eller mindre att vi bygger ett bruk. Och fram till helt nyligen så har vi haft full produktion och till och med produktionsrekord, vilket jag tycker är helt fantastiskt. Och nu står bruket stilla för närvarande, och snart ska vi starta det mer eller mindre helt nya bruket. Vi är ju så starkt beroende av omvärlden och konjunktur och en rad olika händelser. Men om man får tro på dem som tittar lite framåt så borde 2017 kunna bli ett bra år. Och då först kommer de nya volymerna när det gäller vår massaproduktion. Det är då vi ökar. Någon ökning blir det inte under 2016. Det viktiga är ju nu då att se till att vi får en bra start utav vårt bruk i Värö. Det är det som är fokus, och därför kallar vi det omställningsår. Men vi har också de tunga investeringarna i Mörrum. Och samtidigt ska vi se till då att vi hittar en väg framåt för att få upp lönsamheten i Wood. Och sen får vi jobba hela tiden med ständiga förbättringar och effektiviteten och se till att vi blir ett spetsiga företag. Vi jobbar också med hållbarhetsfrågor och innovationsfrågor, där vi önskar oss att kunna ta fram fler kommersiella produkter som vi har fler ben att stå på i framtiden och så vidare. Så att vi har en koncernstrategi, den ligger fast och den jobbar vi utifrån.